Välkommen till Super Coffee TV. För din värld om kaffet och ditt liv och ditt välbefinnande. Välkommen till Coffee TV som tar dig i livet. Ja, hallå där. Hej Kristoffer. Idag tänkte jag visa er kaffe. Som ni kan göra enkelt själv hemma. Espresso eller vad ni vill ha. Det här är en Krups helautomatisk espressomaskin som mal bönorna själv och som malningsprocessen ser ut så här. Där bönorna ligger som ni kanske ser. Oj, sorry. Som ni kanske ser här. Oj. Ni kanske ser här i där. Kaffet mals så blir en process i själva apparaten. Så trycker man här ifall ni vill ha kaffe. Då ska jag visa hur enkelt det går att göra en kaffe på ett enkelt sätt. Så väntar vi ett tag tills maskinen blir varm. Och den blinkar färdigt. Så. Trycker vi på knappen. Ska vi fylla på med kaffet här. Det går bra att köpa espresso också i en vanlig mataffär eller i en kaffebutik. Men just nu så kör vi med vanligt kaffe. Det funkar ju också. Nu har jag förberett kaffet. Och så nu är kaffet klart. Så där kommer kaffet se ut. En väldigt enkelt och fin espresso. Eller en vanlig espresso och en vanlig kaffe kommer det bli. Nästa film ska jag visa hur man gör en latte. Häng med då. Sök mig på. Välkommen in på min YouTube-kanal. Hej då!